Hej och välkommen tillbaka det här är Annika Jag ska gå igenom derivatan av i är lika med andra ruten ur x och i är lika med ett genom x det är den som vi ska gå igenom. Vi ska titta först på den första så har vi i eh, är lika med ruten ur x då har jag eh, om jag skulle omvandla den till Exponent så har jag x upphöjt till en halv. Så vad brukar vi göra innan så gör vi så här y prim är lika med en halv Multiplicera med x upphöjt till en halv minus ett så har vi en halv x upphöjt till negativ en halv så det betyder att vi har 1 genom 2x upphöjt till en halv. Om vi ska gå tillbaka till roten ur tecken så har jag 1 genom 2 roten ur x. Okej, okay? så om, om, ni, om ni ser den här, då har ju i prim är lika med 1 genom 2 eh, roten x. Vi tittar på den andra. i är lika 1 genom x. Om vi ska ta, göra den till exponent så är vi i är lika med x uppe till negativ 1. Så om vi skulle titta på den som vi har lärt oss igen med, med, med uh, polynom egentligen det här är inte polynom men vi kan använda i prim blir negativ 1 x multiplicerat med x upphöjt till negativ 1 minus 1 så har vi negativ x upphöjt till negativ 2. Det betyder vi har negativ 1 genom x upphöjt till 2. Så om du ser den här uh, funktionen då så du ska derivera den med i prim eller lika med negativt 1 genom x upphöjt till 2. Tycker du att det är jobbigt att, att memorera den då är det lika bra att följa den regler som du har lärt hittills. Okay. Ska vi titta på några exempel här eller om du vill eh, läsa, det kan ta dig hur man här, gör härledning här av den eh, så går du till sidan 170 till 171, jag ska inte gå igenom den bara för dig som är intresserad verkligen hur derivatans definition kan funka till alla. Okay. Yes, nu ska vi ha här nu då. Det finns två sätt du kan göra här den som du har lärt dig hittills eller den som jag har gått igenom här. Okej, okay. så har jag Så, här är den. Så, då har vi 7 eh, multiplicerar med 0,5 eller en halv där. Jag skulle skriva en halv istället då. En halv multiplicerar med x och till 0,5 så drar jag med 1. Så har jag 7 halva multiplicerar med x och till negativ en halv eller 0,5. Så har jag 7 genom 2 ur x därför att det negativt. Ska vi titta här, det här är egentligen samma sak som 2 multiplicerat med x och till negativt 0,5. Så har vi i prim då, oj det här är i prim, i prim då är det 2 multiplicerat med en negativ en halv. Vi skriver det i parentes så att jag vet att de här tillsammans multiplicerar med x och till negativ 0,5. Eh, jag med 1. det y'' prim är lika med, den här blir 1. är det negativ x och till negativ 3 genom 2, alltså ett och 1,5 ett är samma sak som 3 genom 2. Det betyder att vi har negativ 1 genom eh, x upphöjt till 3 ruten ur x upphöjt till 3. Men det ska vara negativ. Ska vi fortsätta. Här är det, så vi har ju negativ exakt samma som vi har gjort med senaste då. Så du får prova det själv. Och här är det, du har i är lika med 5 multiplicerat med x upphöjt till negativ 1 eller du kan använda den som jag har gått igenom innan. Så I prim på den är 5 multiplicerat med negativ 1 Multiplicerat med x upphöjt till negativ 1 minus 1. Så har vi negativ 5 multiplicerat med x upphöjt till negativ 2. Och det är negativ 5 genom x upphöjt till 2. Tre exempel till. Här är det. Så har vi vad är g' av 4 när vi har g' av x är lika med 3 genom eh, 3 multiplicerat med roten ur x. Eh, som sagt, jag har inte kommit ihåg det, hur man gör det. Därför har jag har aldrig använt den här. Jag använder den här eh, samma som jag har använt hela tiden. Så den här är 1 genom 2 ruten ur x. Det är den som vi skulle ju använda här. Okej, okay. så har vi G prim är lika med 3 genom 2 ruten ur x. Därför har vi har 1 innan. Okay. Ska vi gissa det. Kanske, det gick för fort. Vi har ju 3 multiplicerat med 1 genom 2 ruten ur x. Och Då har vi 1,5 genom roten ur x. Så har vi g' av 4 eller lika 1,5 genom roten ur 4. Så har vi 1,5 genom 2. Då har vi, vad blir det? 7 0,75 Okej okay. Om vi skulle använda den som vi har lärt oss hittills x prim, äh, G prim x är ju eller utan utan prim först. Jag kan omvandla här. 3 multiplicerar med X och till en halv en halv använder jag. Så g prim av X är lika med 3 multiplicerat med en halv multiplicerat med X upphöjt till en halv minus 1. Så har vi 1,5 där nu då 3 genom 2 e, multiplicerat med X upphöjt till negativ en halv. Så det är 1,5 genom roten ur X också, det är exakt samma. Okay? Då tar vi den här nu då, x upphöjt till fyra. Och det har vi där också. Jag ska använda den som jag brukar använda som sagt så x multiplicerar med x upphöjt till en halv. Subterar med tre multiplicerar med x upphöjt till negativ fyra. Så är x upphöjt till tre halv därför är det är ett och ett halvt. Subterar med tre multiplicerar med x upphöjt till Negative fear. No, how do f prime of x? So, how do you get m 3? Genum 2. Multiply x of equal 3 genum 2. Subtrahem at. Subtra at. 3. Multiply negative fear. Multiply x of equal negative 3 plus. I subtrahem Negativ, 3. negativ 4 minus 1. Okej, okay. då har vi här nu 3 halv. eller 1,5 kanske kan vi skriva nu 1,5 multiplicera med x upphöjt till en halv. subtrahera med eller addera med 12 multiplicera med x upphöjt till negativ 5. Så har vi här nu 1,5 x upphöjt till en halv är rutten ur x. Addera med eh, 12 genom x upphöjt till 5. Mm. Ska vi titta den här nu då. Sista här. Så har vi S är lika med t upphöjt till 3 addera med t genom t upphöjt till 2. Så vi kan förenkla den här genom att ta t så har vi Nej, vi gör så här. Det är bättre. T upphöjt till 3 genom T upphöjt till 2 adderat med T genom T upphöjt till 2. Så har vi Här har vi T adderat med 1 genom T. Det är vårt S. Okay, så S prim nu är 1 adderat med eh, den här är ju egentligen t upphöjt till negativ 1 så har vi t upphöjt till negativ 1 minus 1. Eh, och sen minus 1 där. Så har vi 1, subtra med t upphöjt till negativ 2. Så har vi ett subtra med 1 genom t upphöjt till 2 använder den här eh, regeln, nya regeln eller du kan förenkla först, omvandla den till exponenter och sen använda den som du har lärt innan. Det är inga problem, du får bestämma själv. Det är därför jag gick igenom bägge två. Men som sagt jag har gått igenom den som jag tycker att det är eh, enklare för mig. Mm. Men naturligtvis du kan lära dig något annat också och du tycker kanske det blir mycket mycket enklare därför att du har ju eh, formelblad när du har prov så du behöver inte eh, memorera hur man gör egentligen den, där, den här. Den här finns på din arbetsblad Formelblad menar jag och den här finns på din formelblad. Okay. Nu är du i sidan 163 till 166, uppgifterna 2187 till 2203. Vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra, hejdå.